Hej alla glada människor, jag heter Martin och kallas för E-Type. Och välkomna ska ni vara än en gång till Nikishas vlogg. Jag är väldigt glad att vara med här på en liten hörna. Jag släpper i dagarna, eller till och med idag tror jag, en ny singel som jag har gjort som heter Back to Life. Som handlar om att jag är tillbaka i livet igen. Inte för att jag har varit död, men för att jag nästan har varit instående borta från branschen för ganska länge. Så jag är jätteglad och vill pussa och krama på mina producenter Johan Kjellback och Max Martin som har varit med och producerat. Och den största pussen till mig, för jag har gjort låten.